Olsson, Välkommen tillbaka till FC Midtjylland. Varför har du valt att det här ska vara det nästa skritt i din karriär? Många, många tack. Uh, nej, men jag känner att uh, jag... Uh, ja, men jag fick en glädje när jag fick höra från intresset från, från Midtjylland. Här och känner att jag, jag hade en fin tid när jag var här senast. Uh, och jag huskar tillbaka på, på en riktigt fin tid där, där vi, vi spelade i Europa och uh, vi, vi vann mästerskap. Så att det är ju därför man är här igen, uh, så jag gläder mig helt vilt. Du förlorade klubben i 2017 och sedan där har du spelat i flera europeiska toppklubbar. Hur har du utvecklat dig som spelare i den här tiden du har varit borta? Uh, såklart jag har utvecklat mig mycket. Uh, jag tycker att, uh, jag syns, att jag har blivit uh, en bättre spelare på, på alla områden. Uh, sen är det såklart att uh, samtidigt som, som jag har utvecklats så, så har klubben utvecklats här också. Uh, så att, uh, jag tror att uh, det är fint. Uh, men det är klart, när jag var här så, så var jag en, en ung uh, en, en ung man, nu är jag, jag är far och jag har gift mig och sådana grejer vid sidan av fotbollen och sen all erfarenhet i fotbollen som man har fått. Så, så det är klart att man, man utvecklas. Och vi ser in i en spännande säsong med både europeisk fotboll och toppkamp i tre Superliga. Mm. Vad förväntar du dig det nästa år? Nej, men jag förväntar mig såklart att vi, vi, ska, vi ska spela med i toppen och vi, vi ska försöka vinna Superligan såklart. Och sen så är det roliga och uh, viktiga matcher i, uh, i Europa League uh, som jag också ser fram emot. Uh, och, och spela fotboll och uh, få, uh, få glädje. Uh, så det, det, det ser jag fram emot mycket. Och sen även såklart spela på MCO arena igen uh, med Midtjyllands fans. Det, det, det ser jag fram emot också. Ja, du får redan möjlighet for att debutera här i, i, på söndag mot OB igen på MCH Arena. Hur ser du fram till att, att, att möta fansen på MCH Arena igen? Uh, väldigt mycket, såklart. Uh, men främst så, så handlar det om uh, att gå in i kampen och försöka vinna kampen. Och, och allting där. Sen är det klart att jag, man ska försöka njuta av det. Uh, och så, uh, men uh, men uh, det kommer man att göra uh, ändå. Så att, uh, nej, men jag, som jag sa, jag gläder mig helt vilt till att spela fotboll igen, äh, för mitt och, och på Det Är det äh, spelare från den nuvarande trupp som du också nöjde att samman med? den gång, du var här sist? Ja, äh, Erik och äh, Pione spelade jag med. Äh, så att, äh, det är gott att man, man känner äh, några spelare från tidigare. Och Sen så har jag även spelat en del med, med Joel på, på landshållet. Äh, äh, det är väl dem jag känner mest. Sen har jag ganska god äh, äh, koll på, på truppen och på spelarna. i sig så.